yttrandefrihet, vad är det? Att alla har rätt att säga vad man tycker själv och så. Ingen som säger bara, men så här är det. Så det beror ju helt och hållet på hur man definierar det. Innebär demokrati automatiskt att man har yttrandefrihet? Ja, tycker jag. Det ingår. Det är en del av det. Men tror du att det alltid är så? Nej, definitivt inte. Inte jag inte. Men det borde vara det. Hej och välkomna till TV Continente och Colombia i fokus. Ikväll är det den 6 mars och vi sänder från Sergels torg i Stockholm. Bakom oss så pågår en manifestation mot våldet i Colombia. Sedan i fjol arrangeras det demonstrationer runt om i världen just den 6 mars för att uppmärksamma människorättssituationen i landet och den colombianska statens ansvar för övergreppen. Kvällens program kommer att handla om en utsatt grupp i det colombianska samhället, journalisterna. 136 journalister har mördats under de senaste 30 åren och många fler tystats eller drivits på flykt på grund av hot. Och journalisternas situation är verkligen högaktuell. För bara några veckor sedan avslöjades att den colombianska säkerhetspolisen DAS har avlyssnat flera journalister. Och självaste presidenten Alvaro Uribe gick offentligt ut och anklagade den internationellt erkände journalisten Holman Morris för att gå terroristernas ärenden. I kväll visar vi intervjuer med representanter från den colombianska journalistorganisationen FLIP. Och det blir också ett samtal om medias roll. Libertad de expresión es que yo como periodista pueda andar por el país en zonas de conflicto armado y que no venga el presidente a decirme, ah, es que usted está en el Putumayo, usted es aliado del terrorismo. Eso es libertad de expresión. Y eso es un componente de la seguridad democrática. La estigmatización que genera miedo. Y yo sí siento hoy en Colombia que en buenas partes, sectores de la sociedad colombiana, como nunca antes, empieza la gente a decir, no, es que yo no puedo hablar de mi trabajo más de Uribe. Es que yo no puedo hablar en el colegio más de Uribe y en la universidad, porque inmediatamente me dicen terrorista. Eso es libertad de expresión. Y eso, a mi manera de ver, eso ha sido generado desde la propia cabeza del Estado, que es el presidente Álvaro Uribe. Soy muy crítica de los que analizan el conflicto sin haber conocido la cara de la guerra. Y anoche, en una tertulia que tenía con unos amigos aquí en Barcelona, coincidíamos en que es muy fácil hablar de la guerra refiriéndose solamente a las cifras y a las estadísticas. Es muy fácil convertir a los muertos simplemente en un porcentaje más, en un número más, pero qué complicado es realmente hablar de la guerra conociéndola en las entrañas, conociendo su cara.
Ese 25 de mayo, la mañana del 25 de mayo, fui secuestrada delante de ellos cuando esperaba en la puerta de la cárcel el ingreso para poder entrevistar a los paramilitares. Me llevaron a una casa cercana a la cárcel, me amordazaron, me golpearon y después empezó un recorrido de por lo menos 16 horas que terminó en una carretera a 3 horas de Bogotá. Los secuestradores pasaron por una de las principales vías del país en el carro en el que me llevaban sin que los retenes de la policía me detectaran o hicieran algo para impedirme que me llevaran. En un sitio que al parecer estaba controlado por paramilitares, me golpearon brutalmente. Intentaron obtener información sobre las investigaciones que estaba haciendo. Sugirieron amenazas de muerte contra varios de mis colegas, entre ellos Holman, que está aquí. Y no bastándoles con eso, me violaron, sentenciando que era un escarmiento para los periodistas sapos y vendidos en Colombia. La primera víctima del conflicto es la verdad. Y el presidente Uribe, como uno de los antagonistas o de los protagonistas de la guerra, evidentemente quiere controlar la información. Igual hace la guerrilla nos amenaza, nos persigue, la guerrilla ha asesinado a periodistas, los grupos paramilitares, los narcotraficantes y el propio presidente de la República. Todos quieren controlar la prensa, todos quieren manipular la información, todos quieren ganar la conciencia de los ciudadanos porque saben perfectamente que de la victoria sobre los ciudadanos, sobre la conciencia de los ciudadanos, está buena parte de la victoria en el terreno militar. Trabajar como periodista en Colombia es sumamente difícil porque estamos atenazados, por un lado, por los fusiles de los intolerantes, eso por una parte. Y por otra parte, desaparecieron los salarios para periodistas en la mayor parte del país, solo quedan en Bogotá. Y los periodistas pagan por trabajar. La radio y la televisión en Colombia se hace gracias a que los periodistas le pagan arriendo al empresario del medio para hacer los espacios informativos y lo financian vendiendo publicidad. En la mayor parte de los casos la publicidad la da el propio Estado, o sea, alcaldes y gobernadores del Estado a nivel regional. De tal manera que el Estado, que no nos garantiza un salario, como dice el Código Laboral o los convenios internacionales con la OIT, nos extorsiona a nivel regional entregándonos publicidad a cambio de perder nuestra independencia. El presidente Uribe varias veces ha señalado públicamente a periodistas a través de los medios de comunicación como cómplices del terrorismo. Hace 2 años y medio, 3 periodistas colombianos recibieron unos ramos de flores, ramos mortuorios de flores, y uno de ellos, que era director de un noticiero de televisión, contrató a un hacker para tratar de ubicar el origen de las amenazas, y para sorpresa de todos se descubrió que salían de un computador de uno de los mejores amigos del presidente de la República. Al ser interrogado por los periodistas, el presidente de la República dijo: hombre, no le tomen demasiada atención a esto, él es un buen tipo. Es decir, el primer autor intelectual de amenazas que los periodistas logramos ubicar fue defendido por el propio presidente de la República. Yo creo que en el país lo que venimos registrando es que si bien han disminuido las cifras en asesinatos y en agresiones contra la prensa, lo que sí se ha disparado es la autocensura. Entonces muchos periodistas han decidido, ante la inefectividad de las autoridades, ante los altos niveles de la impunidad que está superando el 90%, simplemente dejar de informar. Lo que estamos forjando es una conciencia de que como profesionales tenemos derechos y que además no trabajamos con una mercancía. En nuestra visita a Suecia, por un lado, primero agradecer al movimiento sindical que nos ha respaldado desde el primer día, que creyó en esta apuesta de organizar a los periodistas efectivamente, y por otro lado generar mayor conciencia. Y creo que lo que estamos viendo a través de esta crisis en los medios de comunicación, en las crisis económicas, es que no estamos solos y que todos estamos conectados.
y que hoy en día lo que puede golpear en América Latina en unos años, en unas décadas, puede venir a Europa, y que todos estos temas de los retos del periodismo digital, nuevas formas de explotación, es un tema, es un terreno en común que tenemos que compartir y alertarnos mutuamente. Lo que estamos viendo en Colombia es algunas formas de explotación de periodistas que están obligados a vender publicidad como la única forma para subsistir, se están replicando en América Latina, en Perú, en Venezuela, en México. Ahora lo registramos en algunas zonas en España. El New York Times hace unos meses sacaron en su primera página todo un aviso publicitario. Entonces yo creo que tenemos que prender las alarmas y tenemos que entender que no estamos solos, que lo que nos afecta a nosotros también nos afecta a ustedes, y tenemos que unirnos. Vad gäller just journalisters situation och säkerhet och så har ju antalet mord gått ner. På så vis har det ju blivit bättre, och det hänger samman med att de grupper som tidigare mördade journalister, deras budskap har gått hem så att säga. Bland journalister, när man pratar med journalister idag, så vet man att okej, får man ett hot på sig så då vet man vad som gäller. Då slutar man skriva om de här ämnena eller så lämnar man landet. Men medan tidigare så var det alltid någon som fortsatte och ja, man mördades då helt enkelt. Idag så vet journalisterna lite grann var gränserna går. Det där betyder ju egentligen att de ägnar sig åt självcensur. Och det kan man tycka är ruggigt nog. Va? Men samtidigt skulle jag vilja relativisera det lite grann. För självcensur, det skulle jag säga, det ägnar sig alla journalister åt, även här i Sverige. De vet var gränserna går. Det finns alltid gränser för det som kan och får sägas. Johan, vad skulle du säga att de här gränserna går i Colombia? Vilka frågor är det som man inte kan skriva om som journalist? Det stämmer just det där att självcensur är ett av de problem som liksom Flipp har uppmärksammat och som är ju väldigt svårt att definiera eller liksom föra fram i statistik och så. Men genom att prata med folk så har man ju ett otal berättelser om det här. Och det man kan säga då är i Colombia är den enorma skillnaden mellan stad och land där. Att i huvudstaden Bogotá finns det ju medier som avslöjar korruptionsnivåer upp till presidentnivån liksom, om man avslöjar politiska skandaler. Och det är de etablerade medier, och de har skydd och de har liksom ett namn och de har en redaktion som backar dem. Medan så ute i regionerna då, där konflikten pågår, där är den enskilde journalisten utlämnad till sig själv. Du nämnde någonting som heter Flipp. Kan du berätta lite mer vad det är för någonting? Det är då Fundación para la Libertad de Prensa heter de, som är stiftelsen för pressfrihet på svenska. Och den startade då av journalister som jobbade på en tidning som heter El Espectador, där liksom, jag vet inte hur många av deras kollegor mördades och, under en tid. Och man kände att, och det var just där, ingen reagerade bland kollegorna. Liksom. Det finns ingen journalistorganisation, det finns ingen som reagerar. Och då bildar man den här organisationen för att börja lyfta frågan, skapa medvetenhet och framförallt dokumentera fall. Och vi har då stöttat framförallt liksom uppbyggandet av det här nätverket av korrespondenter. Och nu är det en organisation, den organisation som jag tycker har bäst liksom statistik och koll på vad som händer runt om i landet. När man pratar om ett land som Colombia, så blir det väldigt lätt att man fokuserar på de här frågorna om våld och hot och förföljelser. Men när man pratar med colombianska journalister så nämner ju de också andra saker som minst lika stora problem. Till exempel vad som har hänt när det gäller arbetsförhållandena. Vad har du sett under den period som du har följt Colombia? Vad har hänt på det här området? Just arbetsvillkoren för journalister just på lokal nivå är så liksom intimt kopplade till deras utsatta situation. För att det är många journalister som tvingas jobba under sådana villkor att de hamnar i beroendeställning till olika lokala myndigheter, och man hotar genom att skriva eller inte skriva, och man blir hotad genom att man får annonsering och inte. Så att de frågorna, även om det är olika teman, så hör de ihop, och den kopplingen den har man börjat göra mer och mer. Om jag är radiojournalist så går jag till en radiostation och säger jag vill göra ett nyhetsprogram på en timme, och då säger radioägaren okej, det kostar si och så mycket, så köper jag den tiden, och sen är det upp till mig att sälja annonser.
Och då tvingas jag ofta sälja annonser till lokala myndigheter, lokala företag, det vill säga de jag ska granska. Det är de som finansierar min verksamhet. Och då blir det ett utnyttjande som kan gå båda håll där myndigheterna säger, om du talar väl om oss så köper vi reklamtid i din kanal. Och försöker du granska oss så drar vi tillbaka det här. Och vice versa, där journalister kan gå till lokala myndigheter och säga, köp tid hos mig, annars kommer jag börja snacka skit om dig. Det här tror jag är viktigt att du berättar, va? För att det här känner vi inte heller till. Det är så främmande. Ja. Alltså det närmaste som jag skulle kunna kommentera med, det är ju liksom USA. Va? Vi har, jag menar, hur går ett presidentval till i USA? Ja. Där finns ju stora likheter. Ja. Alltså man köper plats. Det är därför kandidaterna behöver så mycket pengar. Ja. Att journalister avlönas inte bara av arbetsgivaren, så att säga, i det här fallet kanske är lönen noll, så avlönas de också av sina källor. Och den tendensen, den fanns i 1800-talet redan i USA, och Mexiko tog över det där och levde under sådana villkor en stor del av 1900-talet. Så man får liksom en handtryckning av källan för att källan ska vara säker på att det budskap som källan vill föra fram till läsarna, det kommer in då. Och det betyder att den här journalisten är ju bara egentligen en budbärare för källan och gör inget självständigt ställningstagande. När man pratar om ett land som Colombia så är det lätt att man fokuserar väldigt mycket på våldssituationen. Men det finns ju även andra problem, och till exempel så har vi ju hört en del om den här senaste skandalen där säkerhetstjänsten har varit inblandad och avlyssnat många personer. Är det någonting som har drabbat journalister också? Ja, det var ju just den här senaste skandalen, för det var ju inte den första och troligtvis inte den sista heller, där det visade sig att säkerhetspolisen avlyssnar både politiker och andra myndigheter och journalister. Och så att det var ju flera framträdande journalister som deras namn dök upp i den här skandalen som hade varit avlyssnade. Och bland dem fanns det flera som jag har pratat med som då har sagt att det var inget förvånande, och jag har aldrig liksom haft bevis på det här, men jag har alltid trott att jag varit avlyssnad, och så att det kommer inte som någon större överraskning. Och bland de journalister som är mest kritiska mot regeringens politik är ju flera som är övervakade, och de vet att de är övervakade av säkerhetspolisen. Deras telefoner är avlyssnade, deras redaktion är under övervakning. Så att, och det är klart att det påverkar hur långt journalister vill våga gå och vad man kan och inte kan göra när man vet att man har den övervakningen på sig. Och när folk som man kommer till också vet om det, det gör ju källor väldigt rädda, och det går inte alltid att nå folk, för att den som vill berätta något vet att jag kommer inte kunna avslöja det här i hemlighet. Och det är ju ett stort problem för den typen av journalistik. Mm. Finns ett annat fall där en ganska känd journalist, Holman Morris, bara för några veckor sedan blev utpekad av president Uribe för att mer eller mindre gå terroristernas vägar. Är det här en strategi som är vanlig att politiker använder sig av i olika länder, och vad betyder det egentligen för mediesituationen? Ja, det är väl ingenting vi känner igen heller så mycket från Sverige, men jag skulle snarare vilja peka trots allt på likheter där. Jag menar, vi vet till exempel hur Carl Bildt har en strategi som inte innebär att han pekar ut journalister, men han kallar dem gärna vid förnamn i samband med intervjuer och presskonferenser, som markerar att de hamnar så att säga i hans vänkrets. Och därmed så kan de inte längre bli betraktade som tillförlitliga och kritiska journalister, och de hamnar närmare honom. Jo, om man tittar på de senaste 15-20 åren så kan man väl säga att politiker i västvärlden har mer och mer lärt sig, ibland säger det att de har blivit medietränade, det är ju en sak. Men de har lärt sig hur mekanismerna fungerar i medier. Och de har förstått, å ena sidan är de beroende av medier och mediebilden av dem själva. Och då har de alltså mer och mer försökt ta makten över den bilden. Och det kan man göra på lite olika sätt. Man kan försöka skjuta en journalist i sank, som du beskrev i Colombia, genom att peka ut en journalist som värdelös, inte trovärdig, inte seriös. Eller så kan man göra som Carl Bildt, att försöka vänslas med en journalist, och därmed så
förstör han då det intryck som kanske journalisten vill ge på tittarna som en som är väldigt rak och oberoende och självständig. Va? Och det här är ju ett problem förstås för den relationen. Dessutom är det ju så att vissa journalister är beredda att spela det här spelet. Det här vänslande spelet. Därför att de är själva imponerade av att ha en tät relation till makten. Så att man kan säga att vara en självständig journalist, det är liksom krävande. Det är en utmaning och det är inte alla som klarar den utmaningen skulle jag säga. Vare sig i Colombia tror jag eller i Sverige. Det är väldigt intressant det som Håkan säger här om just politikers relation till journalister och hur de kan använda sig av den relationen för att förmedla en viss bild av sig själva. Och det är ju väldigt intressant i fallet Colombia och hur president Uribe har använt sig av media. Vad skulle du säga, hur är hans relation till media egentligen? Jag tror Uribe tillhör den här generationen som har förstått betydelsen av media och haft en enorm tydlig mediestrategi redan från början som framförallt har gått ut på att få ut hans budskap naturligtvis, men som har gått ut på att måla fram bilden av att det är han som är garanten för framgången. Sen har han en massa ministrar och partier och de tillhör, även om han stöttar dem, så tillhör de den här gamla gänget av mer eller mindre korrupta människor som man inte riktigt kan lita på. Men presidenten, han är helt fri och den mediebilden har gått hem väldigt mycket. Han har ett väldigt starkt stöd. Och när man pratar med folk så det de spontant berättar är att han jobbar jättehårt, han sover knappt och han är en ärlig person. Och det har gått igenom. Och som du säger att de här skandalerna, de går hela vägen fram till hans dörr, men de berör aldrig honom. Trots att hela hans omgivning åker dit för korruption och infiltration med paramilitär och så vidare. Så är han alltid fri och det har han lyckats få igenom i medierna också. Världen är sig mer lik än man tror. Alltså, de här mediemekanismerna fungerar ganska likartat. Så att jag har förvånats över det när jag åkte till Kina till exempel. Att det är så mycket jag känner igen. Alltså, det är samma gamla medier på något sätt. Och det är samma vikt. Alltså, medierna har en stor betydelse för upprätthållandet av den politiska makten. Jag tycker det här samtalet ikväll har gjort mig mer nyfiken på Colombia. Så när jag hör att Johan ska åka dit nästa vecka skulle jag gärna hänga med. Du är välkommen. Om jag bara kunde. Det var allt för den här gången. Men innan vi avslutar programmet så har det blivit dags för avsnitt nummer 2 i vår följetong, ordförande Jansson. Fredrik Jansson heter jag och är ordförande i organisationen Colombia-nätverket. Och det är vi som gör det här tv-programmet bland annat. Och i fredags den 6 mars så organiserade vi en demonstration på Sergels torg mot våldet som drabbar de civila i Colombia. Och särskilt då ursprungsbefolkningen. Och samma demonstrationer hölls i Colombia den 6 mars och också i hela världen. Och nu tänkte jag ringa upp vår styrelseledamot Johanna Castro som befinner sig i Colombia och fråga henne hur det var i Colombia den 6 mars och vad som hände. Så att jag ska ta och med min Skype här ringa upp henne, ska vi se. Hallå? Hör mig? Ja, jag hör dig. Bra. Hej Johanna. Så jag tänkte ställa dig några korta frågor då. Hur var den 6 mars i Colombia? Vad hände den 6 mars? Okej, den 6 mars då hade Movise, som är den här rörelsen för offren i konflikten. De hade en demonstration på Plaza Bolívar, som är det här centrala torget i Bogotá. Precis mitt emot kongressen och parlamentet. Och då hade de en demonstration med vita lakan. Var det mycket folk? Ja, det var ganska fint, framförallt på Plaza Bolívar med de här vita lakanen.
Där var det väldigt mycket teatraliskt och så. Demonstrationen var inte lika stor som det var förra året. Men det uppmärksammades ganska stort här i tidningarna här i Colombia. Ja, vad var det främsta budskapet med demonstrationen i Colombia? De hade tagit det här temat om falsos positivos. De oskyldiga som har dödats av agen och så representerats som gerillasoldater döda i strid. Idag är det måndag den 9 mars. Vad är klockan i Colombia nu? 16.59. Okej. Vad ska du göra idag, resten av dagen? Jag håller på att jobba med Justi Sevilla som en NGO. Ja, bra. Fint, men vi återkommer till dig, Johanna, någon annan gång i programmet. Jättebra. Okej. Ha det bra. Hälsa alla där. Hej då. Hej då. Ska vi lägga på eller ska vi fortsätta filma? Ja, men det var en liten intervju där med Johanna Castro i vår styrelse som befinner sig alltså i Bogotá just nu. Och som sagt, vi hade också en liten demonstration här i Sverige och den kan ni kan se bilder därifrån på vår hemsida också. På samma ställe som ni kan också se de tidigare avsnitten av det här programmet. Vi ses. Ha det bra. Hej då.